방 한 칸이 전부다. 도와주는 보좌관이나 비서가 없다. 그는 유치원 교사 출신으로 벌써 3선째인 의원이다. 자료를 보관할 곳도 부족하다. 그런데 그의 한마디가 우리를 더 놀라게 한다. Så att jag har ett ganska stort arbetsrum. Det är många ledamöter som har mindre arbetsrum än så här. Och det var det enda rummet med garderob. Och då fick jag det. Så jag fick det rummet jag ville ha. Så hur tänkte jag på det? Kan du visa den i garderoben? Nej, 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 nej. Ja, men du får inte filma garderoben. Men du får titta in. Jag har ju kostymer där. Många människor att träffa och nattetid också jobba är många. 이곳에 뒀다고 한다. 그래도 아마 tvätta sina kläder själv. Det skulle väl aldrig förekomma. Jag har lämnat in kostymer som kan vara lite knepiga. De får man ju lämna in till kemtvätten då. Men det, sånt betalar man ju själv. Det är ju inte så att riksdagsledamöter får sånt gjort på något sätt. 인터뷰를 하다 말고 갑자기 옷장에서 무언가 꺼내와 양복에 단다. 국회의원 배지다. 하루 보리 하나 뛰던데 대배 배지 for 리스. Nej, jag är dålig på det. Jag satte på den där. Jag hittade den. Det där är en särskild markering för tjänstgörande riksdagsledamot. Och när man har slutat i riksdagen, då får man byta ut den mot en i guld som då är före detta riksdagsledamot. 배지는 2007년부터 의원들에게 나누어줬다. Man måste inte ha den. Alltså, jag måste ju ha. 그런데 그의 얼굴이 심각해진다. Vad har jag gjort av det nu? Min identitetsbricka här. Vi hittar väl den så, jag hittar väl den så småningom. Men det var ju... Nej, nej, nej! Här, här! 국회 출입증이다. Vilken är viktigare för dig, Batch eller den? Den här är mycket viktigare. Varför? Annars kommer jag ju inte in här. Alltså... Jag vet inte, ni är så väldigt fast vid symboler på något sätt. Alltså det här är ett verktyg. Verktyg är viktigt. Men det här är bara en symbol. Jan 의원은 스웨덴에서 일 많이 하는 정치인으로 소문나 있다. 도움을 주는 보좌관이 없지만 해마다 100개가 넘는 법안을 발의했다. 그를 찾는 전화벨이 끊이지 않고 울린다. Jag vet att du har ju på vad som händer, så att säga. Får jag ta det så? Ja, just nu. Går det bra? Kan du ringa mig om en halv? Som riksdagsledamot är jag alltid i tjänst, dygnet runt, 24 timmar, alla dagar i veckan, hela året runt. Och om det då kommer någon människa och vill prata med mig så kan jag ju inte säga jag har bråttom, utan jag måste ju liksom, måste ju prata med alla människor som vill prata med mig. KBS